Psalm 117, När Jesusbarnet låg en gång, är en julsalm av Gerna Otterdal från 1909. Salmen är en liten ovanlig julsalm, så tillvida att den är skriven både för barn, alla barnens tankar går, du som blev barnens store vän, och inriktad på den vuxne Jesus. Han växte upp och blev en man, så god och vis, så stark och sann. Salmen fanns med i 1937 års psalmbok och bearbetades något för 1986 års psalmbok. Och melodin är skriven av Martin Luther från 1539 till hans egen julsalm Av himlens höjd oss kommet är. Och den melodin används också till Jerusalem, höj upp din röst och se natten flyr för dagens fröjd. Johann Sebastian Bach använde också den här melodin som ett tema i sitt juloratorium.